Hej igen! Välkomna till Majas vinmagasin. Idag ska jag göra en så kallad beer can chicken ute på vårt Big Green Egg som vi har i trädgården. Det kommer bli lite vitlök, det kommer bli lite citron, det kommer bli salami i den här. Och sen ska vi göra en liten potatissallad. Men innan vi ska sätta igång med matlagning så tänkte jag att vi ska prata lite om vinet som vi också ska dricka. Det här är Anima Chenin Blanc, ett ekologiskt vin från Paarl i Sydafrika, ett lite varmare klimat i just Paarl. Som gör att man får den här fruktiga, fylliga känslan. Ni ser färgen, honungsgul, mandelblom, passionsfrukt. Den här fräscha syran som är så typisk för Chenin Blanc. Granskott. 179 kronor får man betala för Anima. Jag tar en sipp till. För att göra en beer can chicken så ska man alltså ha en beer can, det vill säga en burköl. Men jag har faktiskt också införskaffat en sån. Det här är ju som en liten ställning så där man häller i den här ölen och så trär man själva kycklingen på och så in i grillen. Då är den färdig. Då ska vi preparera själva kycklingen. Ett vitlökssmör, ett citronzest för att få det här lite fräscha känslan i det. Sen ska smöret under huden, under skinnet på den här kycklingen. Och sen ska jag också peta i salami. Salt, peppar. Då är smöret klart. Då ska det här bara pressas ner under skinnet på den här kycklingen. Så gäller det då att få in det här smöret och så får man liksom trycka ner det. Det är ganska pilligt, men det går. Aromerna från själva salamin smaksätter ju då kycklingen. Så, då trär man på lilla kycklingen på den där. Vi kommer att lägga grillen på ungefär 180 grader. Skulle tro att det här kanske tar en timme. I den här potatissalladen och ugnsrostad potatis. Lite fetaost i sen. Lite rödlök. Persilja. Gräslök. Snittsidan nedåt till att börja med. Sen får man vända. Lite gräslök. Persilja. Lite rödlök. Jag hittade en rub som jag gjorde för ett tag sedan. Det är en kryddblandning som man ska klappa in liksom på utsidan av en sån här kyckling eller stek. Cayenne, vitlök, chilipulver. Så, fick kycklingen lite fin färg också. Lök, persilja, gräslök. De är så frasiga och fina de här potatisarna. Smular vi ner den. Ser ni vad fint det här är? Olivoljernas Rolls Royce. Vad är det för jävla skitväder? Nu har det börjat regna. Nu ses vi i köket. Så gör vi en sås på droppet av kycklingen. Lite grädde och crème fraîche. Vad gott det blir. Anima Chenin Blanc, 179 kronor. Kommer att sitta som en smäck till våran beer can chicken. Tillsammans med den här rostade potatissalladen, fetaost och lite grönt. Underbart.